Hur skadas djuren av skräpet i naturen? Många djur är nyfikna av sig och förstår inte vad det är som ligger på marken. Igelkottar och ekorrar lever nära oss människor och sticker gärna in huvudet i smoothiemuggar, flaskor eller chipspåsar. Hundar kan skära sig på glasbitar. Och flera tusen kor skadas eller dör varje år på grund av aluminiumskräp som hamnar på slåttervallar och sen mals ner när ensilagen tillverkas. Visst borde vi göra allt vi kan för att undvika detta.